Men vad heter du? Tim Löf heter jag. Och vilken låt ska du köra? Ska köra Jolene faktiskt. Ja. Oj! Mm. Kör på. Your beauty is beyond compare with flaming locks of auburn hair with ivory skin and eyes of emerald green. Oh. And your smile is like a breath of spring and your voice is like summer rain. Jättebra! Countrylåt. Har du någon mer modern? Mer modern? Mer modern. Keith Urban är ungefär kärleken. Kan du köra man? And I'm letting go of all my lonely yesterday. Forgiving myself for the mistakes I made. Skitbra! Nej, men nej. Laila beställer. Har du, jag, det är så här, vi har x antal biljetter att dela ut och vi får inte gå över den gränsen. Tim, jag gillar det i alla fall. Jag gillar Tim också, men okay. Det är ledsen. Tack för att du sökte. Tack Tim.